Ja, hej på er. Här sitter jag och försöker redigera ihop min film jag gjorde idag när jag var ute i skogen. Men det visar sig att alla klippen utan ett har blivit förstörda. Så de går inte att hitta liksom. Jag hade lite problem med, SD-kortet. Så jag fick krångla lite med kameran och då råkade den radera allting. Sen filmade jag ett klipp till och då, det funkade bra. Sen pausade jag igen medan jag åt och sen skulle jag filma lite till och det kom inte heller med. Jag gjorde 2-3 klipp och det kom inte med heller, så att ja. Jag är ledsen för detta, men jag lägger ut den här lilla klippet jag fick. Det var ändå rätt så fin matlagning, så ni får se hur fint jag hade det. Får jag göra om den rätten en annan gång, så njut av detta så syns vi i nästa film. Hej så länge. Gudomligt att kunna göra lite bearnaisesås ute i skogen. Vi på kaffevattnet. Ja, ser ni vad gött? Oj, oj, oj. Vad gott. Och det här kan man ha med sig också om man inte går på så långa turer. Jag vill äta färdigt. Då återkommer jag vid kaffet.